Avstängd, avstängd. 0000 0000. Avstängd, avstängd. Avstängd. Avstängd, avstängd, avstängd. Avstängd. Av. Här är Johan. Avstängd. Avstängd, avstängd, avstängd. Avstängd. Avstängd, avstängd. 0000. Avstängd, avstängd. 0000. I vatten jag gick längs gator en bit, och människor stod och vinkade och log. Några ville byta några ord. Jag som sa vem vet.